Jag har fastnat för YouTube. Det är ju helt sjukt. Alltså jag har fastnat riktigt hårt för YouTube. Ser jättemycket filmer där. Det finns ju allt möjligt. Med djur och tips och massor med konstiga saker. Och bra saker. Man kan lära sig hur mycket som helst. Och då tänkte jag så här, ja, men det kan ju vara kul för mig att lägga upp en film på YouTube. Tänk vad fränt. Kan ju jag bara som se den när jag känner för det. Och då började jag tänka lite längre. Och då tänkte jag så här, min mamma dog för ett år sedan. På söndag ett år. Och när hon dog så hade jag ett väldigt behov av att titta på henne och minnas henne. Jag tittade på foton och jag gick igenom alla kameror och alla fotoalbum och allting. Däremot så hade jag ju inga filmer på henne. Förutom att jag hade filmat henne lite grann när hon var sjuk. Men då var hon väldigt dålig och hon svamlade och var arg och hon mindes så konstiga saker, helt felaktiga saker. Och det var ju inte min mamma då, på de filmerna. Inte den riktiga mamman som jag ville minnas. Så att det gav mig inte så mycket. Men då tänkte jag så här att jag måste ju filma mig nu, när jag mår som bäst. För det är ju så här jag vill att folk ska minnas mig. Jag vill ju att de ska minnas mig som en glad och lycklig och levnadsgalen människa. Jag är ju verkligen en sån nu som försöker leva i nuet och jag oroar mig inte för saker och ting. Jag försöker göra saker och jag har ju en sambo som också vill göra saker. Vi åker till Stockholm snart och vi har båt och vill fortsätta utnyttja det och så vidare. Vi väntar inte för länge för att man vet aldrig. Man kan aldrig veta vad som kommer i framtiden. Så lev här och nu och oroa dig inte för saker och ting. Det är mitt motto. I alla fall så då tänkte jag så här, för jag har ju ett barnbarn som heter Walter. Han är världens underbaraste lilla unge, 10 månader nu. Och han vill ju säkert minnas sin mormor. Han kommer ju aldrig att minnas mig som hur jag var när han var 10 månader. Så då tänker jag så här, ja men jag kan spela in en film. Och så lägger jag upp den på YouTube. Och så kan han se den när han vill. Och det kan ju alla som vill minnas mig. Kanske jag själv vill minnas om 10 år. Hur gjorde jag? Hur var jag när jag var 42? Ja, då var jag så här. Glad och sprudlande. Ni kanske inte uppfattar mig som glad och sprudlande just nu, men det är jag. Så det här kanske bara blir den enda filmen jag lägger upp. Eller så kanske jag lägger upp fler filmer. För det beror ju lite på vad jag känner. Och jag tänker inte ha det som ett krav, men det är ganska roligt ändå. Ja, vet inte riktigt vad mer jag ska säga, men jag måste gå och laga lunchlåda till min sambo. Han ska ha stekta makaroner och eller stekta köttbullar med snabbmakaroner. Och de där snabbmakaronerna ska ha smör, svartpeppar och gurkmeja i sig. Helt galet. Jag förstår inte varför han fått det därifrån. Han tycker det är jättegott. Tycker det låter jätteäckligt. Jag äter inte det. Så det ska jag göra nu. Och sen ska jag nog kanske städa i mitt sminkskåp. Min väldigt... vad ska jag kalla det? Orediga unge. Sofia. Har mycket mer ordning än mig. Och nu har ju hon blivit mycket bättre på att hålla ordning på saker och ting än vad hon har varit. Men jag är bättre än det. Jag är bättre än henne. Utom just i mitt sminkskåp. Det är helt sjukt. Jag har en hel garderob och det är så mycket saker överallt. Jag skulle få ordning på det där. Så jag funderar på att göra det idag. Problemet är så himla roligt om man tittar på alla sminkgrejer man har. Eller alla produkter man har överhuvudtaget. Att åh, här hittar man den där. Och så vill man prova den. Och så hittar man den där.
ögonskuggan, vill man prova den? Eller så hittar man någon hårklämma och så vill man prova att sätta upp håret. Och så hittar man någon parfym och så vill man testa den. Och så måste man sätta av allting för vart för vecka. Och så. Det tar sån tid allting. Men jag ska försöka. Jag måste verkligen få det gjort. Och sen hade jag också velat kunna börja läsa en bok. Alltså jag har jättemycket böcker. Och jag har en bok som jag börjar läsa på. Och jag skulle vilja fortsätta med den. Men det är Nora Roberts som är min stora favoritförfattarinna. Men jag är inte så säker på att jag vill läsa den just nu. För det känns som att jag vill läsa den i sommar när jag är i båten. Så jag får se. Jag har inte riktigt bestämt mig hur jag gör med det. Men jag älskar bara att ha mina böcker i bokhyllan. Och imorgon då får jag mitt paket. Jag har beställt böcker på bokrean. 29 böcker. Men jag kan inte hämta dem för jag har ingen bil. Så Mikael måste hämta dem med töntbilen. Hatar den där jävla töntbilen. Och jag vill att vi inte ska ha kvar den. Jag vill att han ska köpa en ny bil. Eller en nyare bil. Alltså det räcker att han... Den här bilen är över 30 år, skattebefriad och så ful. Fast det är klart, det är bättre att ha den än ingen när man ska hämta till exempel 30 böcker. 29. Så imorgon får jag dem. Då ska jag sätta upp dem i min nya bokhylla. Eller den är inte så ny, den är ett år nästan. Men ändå, jag längtar till att få mina böcker. Ja. Nu ska jag inte svamla på här så mycket för ni kanske inte är så orka lyssna, men jag vill bara säga att det här kan vara mitt enda YouTube-inlägg. Kan också komma fler, jag har inte bestämt mig. Vi får se vad framtiden har i sitt sköte. Så nu vill jag bara hälsa och tacka för alla som har sett. Och så vill jag framförallt skicka extremt många kramar till mitt barnbarn Walter. Och så får jag hoppas att ni har en bra kväll. Ha det fint. Hej.